Hej och välkomna tillbaka till min kanal och ny vlogg. Idag så provar jag faktiskt att vlogga med en annan kamera. Jag har ju en sån här liten, vad det nu heter. Men jag tänkte att jag ska prova den i denna vloggen. För jag är inte alltid nöjd med hur min andra kamera ser ut. För den, alltså ibland så fokuserar den så himla konstigt. Och det känns som mina videos typ är lite suddiga. Så jag kände, jag vill prova denna. Nu ska jag i alla fall ut och gå en runda. Alltså jag är lite irriterad just nu för jag har ett paket som jag väntar på. Och jag vet inte riktigt vad som händer med det. För jag skulle egentligen ha hemleverans. Men när den hade kommit till här till Helsingborg så fick jag från Postnord att jag fick välja leveransalternativ. Så då valde jag, jag vill hellre hämta ut det på ICA. För då slipper jag liksom vara bunden till lägenheten i typ så här 4-5 timmar eller vad fan det är. Får vänta på ett paket och jag kan bara gå till ICA så den ligger liksom 2 meter bort och hämta det. I appen så står det att paketet är på väg. Men om jag kollar var det är, så står det att jag ska ha blivit aviserad. Och jag skulle gärna vilja ha det idag. Men som vanligt så är det ett paket från Lyko. Och de är ju så jävla långsamma med att packa sina order. Så det tar ju så lång tid. Så jag hinner alltid bli så jävla irriterad innan jag får paketen. Och även nu så är jag helt ensam. Så jag bara flyttat. Jag är hemma. Sen? Jag kollade posten nu när jag kom hem så märkte jag att jag fått ett nytt kontokort. Jag trodde inte det. Det är så här, det gick ut 07-2020. Det är väl så att jag är inte jätteinsatt i månaderna. Alltså det är så jävla skönt att duscha kallt när det är så här varmt. En sak som jag inte gillar med den här kameran, det är att alltså jag ser typ inte vad jag filmar. Och alltså skärmen som jag ser, den är jätteliten. Så jag ser typ ingenting. Så jag har typ ingen aning om vad det är jag filmar. Så det är lite jobbigt med den här kameran. För jag vet liksom inte liksom. Jag vet inte vad som kommer med och hur det ser ut. Nu är jag sval i alla fall. Kommer vara svalig typ 10 minuter. Sen så är det varmt igen. Det som jag ska ha gjort idag, det var att jag skulle ut och gå. Och nummer 2, spela in en video. Och då vlogga. Men ja. Men jag ska vänta lite med att spela in videon. För att jag ska. Jag väntar lite med att se hur lång tid det tar för mig. Om jag får mitt paket idag. För att jag behöver fixa mitt hår inför videon. Och då hade det varit ett plus om jag hade haft min plattång. Annars så får jag bara förna håret som vanligt. Men jag skulle gärna vilja locka mitt hår. Så jag avvaktar lite med det. Jag har en massa videor som jag ska spela in nu i dagarna. Till min skönhets YouTube-kanal. För jag har kommit på jättemycket roligt material. Så jag ska spela in det och redigera och schemalägga. Så att det liksom kommer upp videos där också. En gång i veckan. Men sen har det ju blivit lite stopp i de tankarna också. Eftersom situationen med min dator. Jag hoppas verkligen att den kommer snart. Och sen så har jag ännu ett problem med när väl datorn kommer. För jag har ingen bil just nu. För Sebbe har min bil. Så jag kommer inte kunna hämta ut mitt paket. Till exempel om det kommer på typ måndagen. Och Sebbe jobbar måndag till fredag. Då kommer inte jag kunna hämta ut mitt paket förrän på lördagen. För jag kan inte bära hem en dator. Men om det hade kommit till ICA hade jag kunnat göra det. För det är ändå nära. Men den här affären ligger en liten bit bort. Klockan är 11:20 nu. Jag tänker jag ska äta snart. Jag tror jag ska göra en sallad. För jag har jordgubbar. Så jag tänker jag ska göra en sallad med typ bulgur. Nu är det så här att nu har inte jag vloggat på jättelänge. Just för det här med situationen med datorn. Så nu. Och jag är ensam hemma. Har inte pratat med någon sen typ så här klockan 2 igår. Jag kommer bara babbla hela denna vloggen. Alltså jag kollade precis i skåpet. För att jag visste att jag hade köpt bulgur liksom. Men. Jag har ju köpt bulgur.
med någon jävla rostade nudlar i. Det vill jag inte ha. Så jag får tänka om min lunch. Nudlar. Sebbe har ju flyttat som jag sa. Så han har tagit sin dator härifrån. Så igår så storstädade jag här inne, torkade av bordet och sånt, för det var jätteäckligt. För han städar aldrig runt sitt skrivbord. Och det tänker inte jag göra heller, för det är inte mitt skrivbord. Och sen så storstädade jag här liksom runt om. Så där är fint nu. Men sen så ska jag ta hand om det här. Och sen även allt skit som ligger här på mitt skrivbord. För att just nu så använder jag inte detta överhuvudtaget. Men när min dator kommer komma så ska jag ju ha den här. Ja, vad har hänt här? Där stod två växter där. Här är en. Alltså hennes favorit är ju Sebastian. Så hon skrek hela natten. Gick och letade efter honom. Och nu är hon liksom sur för att han är borta. Så hon går och river på saker och sånt. Men jag försöker liksom mysa mycket med henne och så. Leka med henne, men hon tycker ju inte om mig lika mycket. Alltså detta rummet är så litet. Tänk att detta ska vara ett sovrum. Alltså, hade man ställt in en säng här så hade det varit fullt. Färdig med mitt hår. Alltså ni fattar inte hur mycket jag ångrar att jag nu hänger ett litet hårstrå här. Ni fattar inte hur mycket jag ångrar att jag klippte min lugg. Alltså ni ser. Alltså det ser för jävligt ut. Och det går liksom inte att göra någonting med den. Och det är bara jättevarmt. Och usch. Den är verkligen jättefin. Det hade varit lite lättare att styla än om jag hade haft en plattong. För då hade jag i alla fall kunnat typ försöka få iväg den lite. Alltså jag gjorde en avfärgning för några dagar sedan. Mitt hår luktar fortfarande som den. Och den luktar jätteäckligt. Håret är torrt och stylat i alla fall. Så nu behöver jag inte tänka mer på dig idag. Jag bara hoppas att mitt paket kan komma någon gång. Alltså jag hade verkligen behövt klippa mitt hår. Jag ska göra det sen i höst. Alltså jag märker det. Mina toppar, de är ganska döda. Typ som när jag tvättat håret. Alltså de torkar aldrig. Och håret liksom här uppe är typ helt torrt. Men här nere så är det bara så jävla blött. Och jag känner mitt hår, det liksom bara, det bara ligger. Alltså som ni ser nu. Det bara liksom ligger här. Det är liksom inget flow i det. Och det känns väldigt tungt. Och det bara hänger som två gardiner här framför ansiktet. Jag vill ha lite liv i det. Men då kommer bara problemet med att jag måste hitta en frisör. Och det är svårt att hitta en bra frisör. Kimisen. Du har tår på näsan. Vilket? Jag måste vattna detta. Alltså de är så jävla stora. Alltså jämför med min hand. Alltså vi har ju alltid grejerna ute här på balkongen. Alltså vi tar ju aldrig in med filtar och kuddar och sånt. Men det är aldrig blött. Även fast det har regnat. Mitt paket har fortfarande inte kommit. Klockan är snart 2:55. Så jag fortsätter att
vänta på dig. Det började regna väldigt mycket. Så vi fick gå in. Jag tog även med mig lite sallad in som jag ska ha sen till middag. Det var väldigt svårt att få in Selma. För hon, alltså hon reagerar inte på vatten. Så hon bryr sig liksom inte om det regnar. Jag har inte mycket att göra. Jag har en väldigt tråkig dag idag. Väldigt tråkigt för er att kolla på. Okej, uppdatering på mitt paket, för det är det enda som händer i mitt liv. Jag var precis inne i Postnord-appen. Och nu kan jag säga att paketet är i Malmö. Varför i helvete har de skickat det till Malmö? Alltså det har varit i Helsingborg. Sen den 25. Varför skickar de den till Malmö? När den ska till ICA i Helsingborg. Alltså, va? Här har vi kvällens middag. Detta är aubergine som jag har gjort i ugnen med lite salt och typ någon chili, peppar och grej. Sen så har vi pastasallad med salladsblad, gurka, jordgubbar och mynta och lite olivolja på. Sen detta är, nu filmar jag inte ens maten. Ah, det går bra nu. Detta är halloumi och sen en sås gjord på havrejoghurt, mynta, mango chutney och salt och svartpeppar. Självklart så fick det bli lite efterrätt för att vi har jättemycket jordgubbar som håller på att bli dåliga. Så jag skor upp några och så är det Oatlys i kaffe. Så jag ska avnjuta detta nu och sen så måste jag sätta mig och börja filma videon. Jag blir så jävla trött efter att jag har ätit. Så jag typ aldrig har i soffan. Sen förflyttar jag mig in här i sovrummet. Jag har inte spelat in videon som jag skulle. Men sen så har jag kommit på det också att jag kan inte göra det. Jag hade planerat att jag skulle spela in massa saker denna veckan. Men jag kommer inte kunna göra det för att, som jag sagt 1000 gånger... innan så har jag inte min nya dator så jag kan ju inte lägga in filerna och mitt minneskort är inte så stort så att det liksom kan ha flera så många timmars material på sig. Och jag har redan material på minneskortet som jag har filmat som är till andra videos som jag liksom måste ha kvar så jag kan inte rensa det heller. Jag kommer inte kunna spela in någonting denna veckan. Så jag har planerat om och så tänker jag att jag denna veckan fokuserar på att vlogga så att jag kan lägga upp kanske 2-3 vloggar någon vecka istället. Men denna dagen har ju varit skittråkig, alltså jag har typ inte gjort någonting. Det har varit en ganska dålig dag för min del. Och nu, alltså jag... det enda jag gör nu det är jag och Sebbe ska nog prata lite. Och så håller jag på att planera med Tilda vad vi ska göra imorgon. Hej då! Hej då! Då var vi framme! Mys! Mys, det var länge sedan det var här nu. Alltså det var liksom ett halvår sedan vi var här. God morgon! Jag har gjort mig frukost nu. Och har satt mig vid tvn. Jag sovit jättedåligt natt för jag kunde inte somna för alltså Siri var skitläskig. Hon typ så här reagerar jättemycket på ljud och sånt här så jag vet fan vad hon höll på med. Jag ska träffa Tilda typ vid, vad sa vi? Typ vid innan 2. Tror jag. Jag ska försöka hinna ut och gå innan dess. Jag är lite stressad. Och jag vet inte vad jag ska ha på mig. För kläder. Alltså det var fan kallt idag. Jag kollade nu. 15 grader. Alltså så kallt har det inte varit på hur länge som helst. Jag tror inte jag sagt detta i någon vlogg. Jag är inte säker. Jag har så jävla dåligt minne.
Om ni följer mig på Instagram så vet ni. Men jag kom inte in på utbildningen som jag sökte. Och jag kom in både i Lund och Helsingborg. Så jag är väldigt nöjd och glad. I höst så kommer jag börja plugga till tandsköterska. Så det ska faktiskt bli jättekul. Det var så himla skönt att få reda på att jag kommit in. Och jag är väldigt taggad. Men lite rädd, för jag har inte... Ja, alltså det var ju ändå några år sedan nu jag gick i skolan. Inte för att det är liksom... Det blir ju inte samma sak. Jag tycker liksom inte... Man kan ju inte jämföra typ så här grundskolan och gymnasiet med... Att liksom plugga typ i vuxen ålder. För detta är någonting jag vill. Jag vill aldrig gå i skolan när jag gjorde det innan. Men nu vill jag ju faktiskt det. Så jag tycker liksom inte, det är ju inte riktigt samma sak. Och ja, utbildningen är 1,5 år. Så det är ju liksom inte, det är inte lång tid. För liksom 1,5 år går ju förbi. Alltså man hinner blunda och sen så har det gått 1,5 år liksom. Så förhoppningsvis så ja, går de här 1,5 åren och sen så börjar jag jobba. Och det ska bli så jävla skönt. Kunna börja spara pengar igen till saker som jag liksom vill ha. Så ja, det känns väldigt bra i alla fall att jag kom in. Och jag trodde ju ändå inte att jag skulle komma in på båda. För man gjorde olika sorters test. Det var inte samma slags prov som jag skrev på båda skolorna liksom. Och även till Lund så hade jag så här en intervju. Där det inte till Helsingborg. Så jag trodde faktiskt inte att jag skulle komma in på båda. Men det gjorde jag. Och det ska bli skönt att ha någonting att göra. För nu har jag ju liksom gått hemma i många månader. Jag har ju varit... arbetslös sedan februari och jag har inte jobbat sedan december förra året. Så jag har ändå varit hemma väldigt länge nu, känner mig väldigt rastlös. Ja, så det ska bli skönt att ha någonting att göra i höst i alla fall. Vad gör du, Selma? Vad gör du? Detta är hennes favoritskåp. Hon brukar sova här inne. Alltså jag har blivit av min kamera. Jag kan inte hitta den någonstans. Alltså den är helt borta. Var fan kan jag ha lagt den? Jag hittade den. Jag hade lagt den på laddning. Och det hade jag glömt bort. Nu ska jag i alla fall gå ut och gå en runda. Klar. Mitt smink blir jättefult som vanligt. Mina kläder är jättefula som vanligt. Japp. Jag... Så det känns som jag kommer bli jättevarm med detta. Men samtidigt är det inte så varmt ute. Klockan är typ 10:30 tror jag. Jag har haft en väldigt trevlig dag. Jag och Tilla, vi... Först gick vi runt lite i Helsingborg. Jag har gjort av med mitt hårband. Fuck. Nej, men vi gick runt lite, kollade. Och sen så åt vi på... typ ett café. Som har typ så här mycket vegansk. Och guys. Så jag åt en jättegod smoothie bowl. Det var alltså
både jag och Tilda blev väldigt förvånade över priserna de hade. För alltså, vi tyckte det var väldigt billigt. För jag har sett typ deras Instagram. Och så har jag velat äta där. Men jag tänkte ju typ så här, en smoothie bowl kommer kosta typ minst 150 kronor. Men de kostar bara 89. Aj. Detta limmet är ju helt sjukt. Ja, och sen efter det så tog vi tåget hem här och drack lite vin och så. För vi tänkte vi skulle gå typ till någon bar eller så. Men det var ingenting som hade öppet. Typ, ja, öppnat först klockan 6. Och sen vid 6 så åkte vi tillbaka till centrum. Och så hittade vi en liten bar. Typ vid centralen. Alltså detta limmet går ju inte ens att lösa upp. Det här var ju helt... Alltså jag har haft ihop limmade ögon hela kvällen. Suttit så här typ. För att jag inte har kunnat öppna och stänga dem. Och oj, min tops. Sen fick jag panik när jag skulle åka hem. För jag är lite så här småfull. Vet inte. Alltså allting är inte 100% klart just nu. Och så ska jag ta bussen. Hoppa på bussen och bara, rätt buss och sånt. Så får jag panik och bara så står det så här att den ska gå till Rå. Och det stod typ så här, nu kommer man ju bli dödad om man uttalar den här orten fel. Ramlösa, heter det? Ramlösa, tror jag det. Station. Och jag bara, det här är ju helt fel Helsingborg, helt fel sida av Helsingborg, jag ska fram inte hit. Fick panik där på bussen liksom. Sen insåg jag ju att den jävla tvn var ju, den var ju sönder. Så den funkar ju inte. Så blev jag så här helt paranoid, bara när fan, aj min lims, sitter helt konstigt. Liksom när fan ska jag trycka att jag ska gå av? För att det är ganska många alltså stationer som ligger jättetätt innan min station som jag ska av. Så jag sitter liksom där och bara, när ska jag trycka på stopp? Men som tur så var det en annan som skulle av där jag skulle av. Så hon tryckte före mig. Och så på vägen hem så ringde jag Sebbe och snackade lite med honom. För jag tycker inte om, alltså, jag tycker inte om att... Det börjar bli mörkt, jag tycker inte om det. Gå själv riktigt så. Alltså utan att typ prata med någon i telefon. Så jag ringde Sebbe. Vi snackade lite. Woop. Inte för att jag har så långt hem, men ändå. Och sen, nu är jag här. Och tar av mitt smink. Alltså fitta, nu kommer jag på en sak. Jag skulle spela in när jag tar av mitt smink. Med min andra kamera till. Jag får göra det imorgon. Nu har jag babblat jättemycket. Men jag hoppas i alla fall att ni har tyckt om den här vloggen. Glöm inte att prenumerera om ni inte redan gör det. Ni får ha det så jättebra. Så ses vi i nästa video jag lägger upp på kanalen. Där. För många P höll jag på att säga. Men det var bara ett P. Jag vet inte. Ja. Hej då.